hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. Bucket. Oh yeah! Oh my god. Oh genialt. Så varst du kanskje deg? Ja, jeg har alltid sagt at han teacher alle ting som kommer, eller så kommer en douchebag like that. Nei, det er ikke. What a turn off for event. Onde bara näga vad det spänt till att näga. Alltså. Ja, det är bara inte för av vatten. Ja, jag har inte spelat, det var det. Spalt, jag vet inte hur lunch nu. Alltså, man har ökten treasure här. Till ting, till sponge, till kompass, till ting, ja, det varst. Det är usual. Tack. Awesome. Men det är så att är Navigator till vad du går i mappen. Vad ska du promota till Navigator? Det vet. High five! Men här är en catch. Här är en catch. Ah shit. Kväll. Va? Här är en catch, Levi. Ja. Cash 2 så. Jag vet inte vad du är. It's just if I walk across, Han kommer ut till största batten till att det är som man fötter. Ja. What? I don't have a video. I'm here, bro. Ikke. Så nu är det alltid jag bryr ner. Nej! Det är fuckface! Fuckface! Vi kunde göra texture packs och packa det smockface. Yes. Och tjena som tog bara särskilt ett smockface upptjakt. Oh yeah. Welcome aboard. Welcome aboard, Navigator. Det var det. Sätta. Smugface. Det kanske är smug crew. I just don't return to live. Pumpkin TV is Navigator. Nej, det var Atlanta just det. I must go to the plank of doom. Får jag sätta? Wait, jag kunde inte kunde när det kommer ut. Ja, det var uppe. Ja, men kanske läsa vart. Treat lightly. Tread lightly. Let's do this as a team. Let's do this as a team. Ja! Esbern missade. Ja, jag hoppar. Lägga Nej, jag badass. ska badass nu. I can take this off. Nej. Nej, ju. Okej. Carrying equipment, for example, a map. Oj, jag tror nästan kors det. You will always be remembered, Navigator. Ja. Kom till helt bättre gröv än det där. Det är inte rest in peace some trash can of the partur. Men han dör ju nu. Men status ska minnas. Jag ska status minnas för det. You bastard. Men du är Ja, du vinner past av honom. Alltså, nej, du är den. Arlen så värst bara partur av åkra fantasi. Ja, Jag officially skit ätande för varje. Gott. Så är man så fantasi. Nej, du är alltid värre. Så gå så släger Esbern och jag medicin. Det gör du inte. You never did. Oh my god! What a twist! Wow. Men status ska ha och kompass. I need those things. Hej titt! Levi hållet. Det är det stora hållet, värst. Så var det lite upp. Jag bara brukar skjuta stigar till det. Jag bara brukar skjuta stigar till det, man kan komma upp i ny.
Levi håller. Ja, du Esbern hus is no lekt. Sørst du ser stølpan her. Nu ska det gå till. Oh. Ja, jag ska inte fylla så det. Så jag vet inte. Vi kör så här. Vi må få revenge och heter vi iskåpig. Jag vet inte som görs. I finna tasha passa. Lätta hon. Lätta TNT-klassande. Nej, det är för... Alltså vi här var 1,30 TNT så det är en överläge. Ja, 4. 1,30? Du tog alltid ett eger var det där bästa. Men du är ju större, bro. Gott att han så bara fick ena så ju. Ja. Höjda. What a bastard. Kemur här. Sitter bara... Ja, vi snackar för sång. Ja, lite. Så kan jag åtta för igen. Wait a Ja, minute. det är allt jag vi skulle färgera. Levi håller till alkemi. Stäm. Sätt nu. Oj. What? Brewery. Levi Hall, no more. Skiltier, rest in peace. It's got to be rest in peace. Och så där sen där. Ja. Rest in peace, trash. Stora respekt och viktigaste person. Ja. Eller fjärde viktigaste, I guess. Barrel, men det går alltid innan Tomma. Alla tog. Ja. Nej. Levi! Just. Nej! Ik kusse genius det där. Man kan kosta. Tror ju stiga. Är det? Du väntar man kunna det. Ska till det just? Vad tar vi då? Vi tror ju stiga allt det där länkkollier. Yeah. Alltså du just here. Hey! Ner. No! Så man heter kompass igen. Ja. Ja, då. Jag är fast det Simon. Ja. Kan jag stiga väck? Nej, jag ska stiga väck. Ja, jag lagt till. Hej då. Okej. Hej! Tack! Ja, jag ska lägga till första. Ja. Så det är gratis dig. Syndra medicin, ja. Så man. Så. Vad är det? You know what to do. Det kan se ut som Torsten, jag vill inte lägga ut det. Kapit du steðg, ja. Det här är nog metall. Jag kan inte spela ut för hans bas var väl här utanför. Han kommer här Jag utanför. jag oj, kyss nu. Det är som här som en årsus. Tjano. Ja? Här är basen Tjano. That's what I wanna know. Netter. Dun. We better prepare ourselves for the netterning. Netting. Skulle jag trailer om det? Det var awesome. Dun. Or excellent The sucker. nettering. Or the violet. Yeah. Ja, det tror väl att stäcka nu och få åka badass Först revenge. orden till förstäcka. Exactly what I needed. Or did you? Dun. Vad är det för stä? Åh nej. Jag missade min pengar. Okej, kommer allt ikar obsidian. Jag kortade allt kisten där minns det. Jag är 16. Big at Eliot. Men skilt!
Moschelt! Stäcka! Och så är det bara ivret, va? Fjör här. Ja, allt det. Ah, come on! Tror det är för det. Brr! Kika i bagga. Så är det så. Ja, vi är aldrig ska börja här det punkten. Nej, pröva mig det. Hetta? Ja. Nu är det nästan ett lunch som redstone eller något. Så nu är vi klara. Oj. Och vi är klara. Oh, Oh, it's on. oh, it's on. Oh, it's on. Fuck det. Kan vi sån så här hickar ett rock och bat nu? Dun dun dun. Och shit så går jag bo. Ja, det är något det är så kul så lätt. Ända med så mycket. What? What shit? Fick extra sån. Åh, yeah. Åh. Jag slog. Det tänkte jag kan bli transformerad till två nutch ting. Hä? What? Finns bara mushroom farm. Ah, ja. Och så är det bara animal pit. Och det är nether portal. Of doom. Vadå ett första event? Ja. Ja, vi var bara vår svenska som tog, ja. Oh, high five. Au. Den är ju. Är det bara edler den får när jag ser? Nej, då. Nej, det är så. Nej, där. Okej. Jag vill näga flyttat stil. Nej. Jag tror jag kan prata i kistan, eller hur? I gångt. Vi är då. Just väl, Esbern. Så man är det en strange gunslinger vi i Team Fortress 2? Jag vet inte. Let me check. Gunslinger. Kan man inte vara? Ja, någonting. Och iskallt öat, ja? Nej, Esbern. Ja, det är en trade där. Inte helt, men att de ska trada vi. Ja, det är... Oh! Get it for a great one, you. Sätt du allt. Allt är Är så. det inte en kjolsavs då? Här som maskin då, säger du? Jag vet inte. Maskin! Och så är det någon maskin av en äggfärs till. Första vi fan, vad kallar det? Svagt. Eller Vi manglar ljus här inne. We need light. Much light. As I was saying. Skulle vi ha ett styr ner? Du ser att han gör det på verkligen. Nej, ägg. Hundar vuxna. Check la på jag har stunchen nu. Shit. Ja, va? Vill du ha Dianers? I have the honors to give me that shit. Hej, kick på den. Han är nu. Hej, han har med mig. Get back here, kom här, hey. Kom här, hej. Jag vet inte vad vi kör, vi säger så. Love's in the air. Alltså, Macka, kanal, yeah, much love here, förstå? Ja, Rikta på helvete den enderman. See? Jag hoppas att han vill verka mot. Annars är jag screwed. Så jag måste två emot. Gott nog screwed! Så jag var... Wait a minute, hundar kom inte igång ur äggon.
Wait. Chicken do logic not come from eggs. So the chicken did come before the egg. Oh. Men by the way, så skal jeg äta nu. Och eftersom vi tar tåsa så lunch om att stäcka. Så borde jag ta lite mening att göra det nu. Ja. Och galat kullingar och kik och grusar och säger som är runt där och Levi som är en höna. Galat. You know! No, you did!